Har du problem med att skapa vändpunkter i din roman? Har du problem med att ta din roman till nästa nivå? Då kan det vara bra att skapa en protagonist som kopplar fel. Och vad betyder det då? Ja, häng på nu så får du se. Och förresten, topprenumerera också innan. Så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu kör vi! Idag ska vi prata om karaktärer som kopplar ihop fel vagn till fel tåg. Och vad menar jag med det? Jo, jag menar karaktärer som driver ett projekt som de tror är det viktigaste och tror är det projekt de driver just nu, men som egentligen driver ett annat projekt som de är omedvetna om. Till exempel, hon vägrar att komma hem för att hon är allergisk mot familjens hund. Men egentligen så driver hon projektet frigöra sig från familjen. Vad är det som är intressant med det här? Jo, det är det att det projekt hon driver egentligen, det tar sig ett annat uttryck. Hon har hakat upp sig på det här med hunden, att hon är allergisk. Men det är hon inte. Hon vill bara frigöra sig från familjen. Men det kanske hon inte vågar säga rakt ut. Och i och med det här så skapas en otroligt intressant koppling. Och det här med hunden, det kan du ju använda och spela upp på massa olika sätt. Det kan ju vara till och med så att familjen då avlivar hunden. Eller låter avliva hunden. Och de här problemen, allergiproblemen, fortsätter. Då är det dags att göra en övning för att tematisera det här och för att du ska få känna på det här lite mer på djupet. Övning 1 handlar om att jag har satt upp några scenarier. Jag har gett exempel på protagonistens projekt. Och din uppgift är att tala om vad det här projektet egentligen står för. Vad protagonisten driver för projekt egentligen. Fortsätt på de här meningarna. Protagonisten vill inte gå till jobbet. Hon tror att det beror på att jobbet är tungt, men egentligen beror det på... Protagonisten vill inte hälsa på sin kompis. Hon tror att det beror på att hon inte gillar sin kompis, men egentligen beror det på... Men det här med att koppla ihop fel vagn till fel tåg, det kan ju göras ännu mer dramatiskt och spetsigt. Jag menar, protagonisten kan ju ta drastiska beslut som inte alls går ihop med det projekt hon driver. Bara för att hon inte kan erkänna för sig själv vilket som är huvudprojektet. Jag menar, hon kanske vill frigöra sig från sin familj. Men det är hon omedveten om. Så istället blir hon ihop med pappans kollega för att få pappan att hata henne så att hon kan lämna hemmet. Många av de här lagren är hon ju som sagt inte medveten om. Hon bara gör det. Och det här kan bli väldigt intressant för att hon blir ihop med pappans kollega på helt andra grunder än vad kollegan tror. Kollegan kanske tror att det är kärlek, men hon gör det bara för att spela ut pappans känslor. Så att det här kommer ju påverka det här förhållandet. Och där har du ju väldigt mycket att spela med. Som du ser, när du jobbar så här så jobbar du ju precis som det är i livet. Du jobbar ju mot livet. Du jobbar ju med livet som tema. Så här är ju vi människor. Vi gör en sak. Vi tror att vi vill det. Men vi gör det egentligen bara för att vi vill någonting annat. Testa så får du se att din berättelse kommer få många fler bottnar. Då var det dags för övning 2. I den här övningen så fortsätter du återigen på meningar som jag har skrivit, påbörjat. Här är meningen att du ska se till att driva protagonisterna mot något drastiskt. De tar ett drastiskt beslut. De vill egentligen något annat. Men de tar ett drastiskt beslut i en helt annan riktning. Protagonisten vill ha jobb som pilot, men istället för att söka den utbildningen så... Protagonisten vill hjälpa sin partner med deklarationen, men istället för att hjälpa sin partner med deklarationen så...
Protagonisten vill säga till sin mamma att hon älskar mamman. Men istället för att säga detta till mamman så... Ja, då har vi pratat om karaktärer som kopplar ihop fel vagn till fel tåg. Som inte känner sitt innersta. Precis som vi människor är. Vi känner ju inte till vårt innersta. Det är ju oftast andra som får syn på det. Se om du kan använda det här i ditt skrivande. Jag tror att du kommer skapa mycket mer intressanta protagonister i fortsättningen. Lycka till med romanen!